där att stå och hänga på sargkanten. Här då så hänger inte hemmalaget efter 8 sekunder. Spanske mål! Ja, det smäller efter 4-0-3. Han vänder om, trycker den i hörnet och Jonsson har inte en chans. Närmast då en möjlighet så vänder det 2-1 istället för Pixbo. Spelar mål! Och då är det 3-0. Ja, det går till långt mellan målen och Viktor Lundstedt. Med tanke på resultatet på tavlan, Heinstorp spelar. Karlen Thunberg, Sparsch i mitten, Randemark och returen hangs i mål. 4-0 efter 11.55. En på växla Lander och så sätter han 5-0 efter 33 sekunder. Ja, han var inblandad i 1-0 målet, spelade fram, nu gör han själv 5-0. Johansson. Ja, vinner den där bollen. Johansson spelar. Pejleboll! Det är 6-0. Han är målskytt även ikväll. Precis som i premiären. Och det innebär 6-0. Kom igen nu och handla lite mer. Djurman håller med på den där möjligheten. Och det är mål som gör Varbergs första bortamål för säsongen. Till Nestorsson, Näse i mål! Ja, det var inte länge man fick jubla. Han är tvåmålsskytt. Spack först här på den här och så spelar man över Nestorsson och Landmer och tappar man folk och Landmer kan göra mål! Och då är det mål i powerplay. Landmer gör mål. Kalmarsson var det Weissbach som... Och så smäller igen passningen ifrån Landberg till Äse som är 3-målsskytt. Han var inne på det i preopassen. Har jag bara jobbat i backen ska jag nog kunna göra det. Par balje till och nu har han gjort det. Han skriver klubben ifrån Kingsbro. Olsson och Kronos i målsamarbete. Birgersson och den där går i mål. Och då är det ett mål i powerplay. Första powerplay-målet för Varberg i årets SSL och sista kvällen. Landberg och Pixbo. Pixbo går för 10:e målet i matchen. Då gör man också. Är det Äse som är sist på den där? Ja, man såg ut att undvika. Vinner 10-2. Har målskillnaden 18-7 efter 2 matcher. Gott om